Jag står här i färskvaruhallen på Menigo bland tomater och örter och svampar. Fantastisk liv och doft här nere. Samtidigt alldeles intill så pågår en spännande juryarbete med matverksfinalisterna från Sveriges största produktutvecklingstävling. Och bredvid mig här så har jag Mattias Dahlgren som sitter i juryn. För att bedöma den gastronomiska höjden på de inskickade bidragen eller de som har vunnit ute i landskapen. Ja, precis. Alla är vinnare som är här. Det är de, ja. Ja. För de har gått en hård match redan ute i sitt landskap. Ja, ute i landskapen så har det varit då delfinaler och sen har de kvalificerat. Så då vinnaren har gått vidare till riksfinalen som är här idag. Där vi då är en jury som består av en grupp som bedömer den gastronomiska så att säga, höjden i produkterna och sen så finns det då en marknadsjury som tittar på marknadspotentialet framåt. Så och det är det som är lite unikt med den här tävlingen, att man också tittar på marknadspotentialen, alltså hur lätt den här har att komma ut i en del av Sverige eller hela Sverige eller hela världen. Ja, vad vi har velat göra med den här tävlingen, det är ju egentligen att vi har sett att det bubblar ute i Sverige, det händer väldigt mycket bra saker, men många av de här goda produkterna är ofta väldigt svårt att komma in på hyllan på en livsmedelsbutik. Kanske behöver hjälp, behöver en knuff framåt och behöver hjälp för att bli en livskraftig produkt som säljer och når en bredare allmänhet. Och då har vi valt att ta dem, se på tävlingen på det sättet, att det är lika viktigt med marknadspotentialet som med att produkten är god. Du sitter ju som hedersordförande i den ideella föreningen Gastronomiska samtal. Ja. Men idag är du här som jurymedlem. Vad är det som gör att du engagerar dig ytterligare? Ja, det är väl framförallt det är väl därför jag tycker att det är otroligt spännande och intressant med mat. Och sen ser jag ju att det finns en massa duktiga hantverkare och det finns bra råvaror i Sverige. Men vi behöver få möjligheten att få hyllas. Vi behöver hjältar som gör produkter som får bli prisade för att de gör ett bra jobb och som kan växa och utvecklas och vi får bättre mat i Sverige. Tycker du att det är bra kvalitet på bidragen i år? Absolut. Ja, nu är vi ju alldeles i början av urvalsprocessen. Men du kan se att under de här tre åren som här tävlingen har pågått så har det skett en väldigt positiv utveckling. Och vi ser mycket högre nivå idag än vad det var för tre år sedan. Och faktiskt högre bara i år från och med förra året. Så att det bubblar i Sverige och kvaliteten ökar i alla landskapen. Vilket är jättekul. Ja, det är roligt. Båda har ju gått för framtiden. Och den 20 januari så får vi reda på vilka produkter som har vunnit. Och det sker under Gastronomiskt forum i Nyköping. Så håll ögonen öppna. Titta, följ oss gärna på Facebook eller på gastronomiskasamtal.se. Och då säger jag tack till dig, Mattias. Ja, tack så hemskt mycket. Mm. Hej då.